varje gång vi gifter oss så har vi, jag vet inte vem som har hämtat det här samurajsvärdet in till Sverige. Men jag är avundsjuk på den, för den har fler bokningar än vad jag har. Det här svärdet är upptaget varje helg. Vi fick ändra datum på hans bröllop för att svärdet hade planer. Och det här, det är våran tradition. Det är så du bara gör. Det är liksom, man får inte ens ifrågasätta det. Och liksom hela livet har man hört, får springa med en sax, ingenting. Nu, du ska dansa med ett svärd. Så om vi går tillbaka till det här helsvenska bröllopet. En detalj som jag kommer bära med mig, det var att vid varje bord, det var typ tre bord, men vid de noggrant utvalda borden så var det små beskrivningar om varje gäst. För mig var det här svenskheten själv. För det var ett sätt att umgås utan att behöva prata med varandra. Gäst nummer fyra, Agneta. Hon jobbar på Försäkringskassan. Hon är mästare på harpan och älskar långa skogspromenader. Även om Agneta jobbar på Försäkringskassan så vill jag inte att någon pratar jobb idag. Blink! Jag blir så här, tänk om vi hade haft det här på våra bröllop. Gäst nummer 725. Walla, jag tycker inte ens om honom. Men hans baba är skyldig min baba pengar. Jag ber dig spotta i hans mat.